Vad har du köpt här idag? Ja, jag har köpt... Säg vad jag inte har köpt, tänkte jag säga. Jag har köpt massor. Jag tycker det här är ett jättebra vetekoncept. I princip så köper jag nästan ingenting längre från stormarknader och sånt. Utan jag köper här, det som går. Och det får jag komplettera sen det jag inte kan. Kan du berätta lite, vad händer här idag? Det är en rekoutlämning som vanligt varannan tisdag här i Västerås. Oftast inför storhelg kan det bli en extra utlämning också. Men vi har väl, som det ser ut, som vanligt en 25-tal producenter på plats och massor med folk som vill köpa lokalproducerad mat, helt enkelt, direkt ifrån leverantören. Mm. Och hur går det till? Hur fungerar det? Det drivs ju på Facebook, Facebookgrupp för Reko Västerås, då, som den heter, och där lägger producenterna ut sina annonser inför varje utlämning och så beställer folk det de vill ha. Så kommer de hit och hämtar det sen då. Vad är det du har med dig? Surdegsbröd, bullar, lite müsli och annat. Vad tycker du om det här sättet att få ut sina produkter på? Det är fantastiskt. Det är otroligt roligt för de som handlar här, de vill ha närproducerat, de vill veta var maten kommer ifrån och ha en relation till maten också. Och vi får ju direkt respons från våra kunder att nästa gång skulle vilja ha sådana bullar, går det att ordna? Och det är väldigt roligt, det ger otrolig energi faktiskt att möta kunder på det här sättet. Jag kommer från Hagalundsgård, ligger utanför Sala, ungefär 2 mil. Och vi har med oss ägg idag. Vi säljer annars fläskkött och nötkött också och lammkött. Vad tycker du om det här sättet att sälja sina varor? Det är väldigt bra, det är väldigt smidigt. Det är tidsbesparande framförallt jämfört med att stå på en marknad en hel dag. Så framförallt tidsbesparande, det är det. Vad är det ni säljer? Honung. Och var kommer den ifrån? Egen bigård utanför Kålsva. Vad tycker du om det här sättet att sälja dina produkter på? Ja, det här är andra gången som jag är med. Jag tycker att det är trevligt för att kunderna får träffa producenten direkt som producerar det man handlar. Så det blir en sån kontakt också. Går du att köpa på plats eller fungerar det? Nej, det får man inte göra. För då blir det torghandel och då krävs det tillstånd. Så att allting är beställt i förväg. Om man är intresserad av att kika på det här, vad ska man söka efter? Reko Västerås heter gruppen här i Västerås. Så att det är bara att leta reda på den på Facebook och bli medlem där. Om man tittar på hela på konceptet, vad är det bästa med det här konceptet? Det är väl att vi får en direktkontakt mellan de som producerar maten direkt och vi som köper den så att säga, och äter den. Så att det är utan mellanhänder helt enkelt. Det är ju själva grundtanken i hela konceptet egentligen. Vi säljer våran must naturligtvis, våran gårdsproducerad äppelmust. Vi har en egen ekologisk äppelodling utanför Hallstahammar i Berg i kyrkan. Och sen så har vi ett musteri i Köping. Och där producerar vi dryck då, både alkoholfri och alkoholhaltig. Naturligtvis har vi ingen alkohol med oss idag, men den får vi ta en annan gång. Ja. För oss just nu så är det ju ett sätt att få ut våra produkter. Våra normala kundgrupp, målgrupp är restaurang. Och de har det ju som de har just nu. Så då får vi vända oss till privatkonsumenter istället. Hur går det? Det går bra. Ja. Vi sladdar in lite här på mitt i. Vi sladdar in på slutet här. Det var mycket att packa och det är roligt. Ja. Så att, och behålla kylkedjan och det här. Så att det är mycket, det ska gå liksom i sista sekunden åker vi. Vad är det bästa med det här konceptet? Man kommer nära konsumenterna. Jag tycker det är roligt. Men det gör vi ju i våran butik också, Stora Ekeby Kött. Vi kommer nära och det är det vi vill. Här, nu, inte idag dock, men annars så får vi ju prata med kunderna. Och det är ju trevligt. Vad tycker du om det här sättet att handla mat? Du, jag tycker det är perfekt ju i de här tiderna, va? Mm. Ja, det var svårt i vintras, det var så mörkt här. Och man fick fara runt och titta efter de olika försäljarna då. Mm. Men nu är det härligt, nu har vi överblick. Mm. Ja. Och vad tycker du själva sättet att beställa på internet? Det är inte något som är krångligt? Nej, inte för oss. Det är jättelätt. Vad tror du om framtiden om några år? Hur ser det ut då? Det här växer ju explosionsartat som det gör i hela Norden. Det kommer ju från Finland från början så att jag tror nog helt klart att det har en framtid.